God morgon, kära vänner. Jag måste bara direkt starta dagen här med att kolla datorn. För alltså jag har haft lite problem med datorn. Eller egentligen inte med datorn, men vårt internet typ fungerar inte. Det har blivit något jättestort problem med det. Jag vet inte vad som är fel. Och sen så hade jag jättemycket problem med mitt redigeringsprogram igår. Så när jag höll på att så här exportera och skit och så funkar inte grejer. Ja, det var bara jobbigt. Men jag måste kolla igenom loggen som jag redigerade igår. Och bara kolla igenom den och se om den är bra. Men jag måste göra min huvudvård först bara. Jag skriver upp det här så jag kommer ihåg det. Ni vet hur det är. Man har inget minne. Alltså jag blev galen också för dörren till vår nya walk-in closet. Alltså den öppnar sig själv hela tiden. Den är så här bara, den kan inte stå emot. Alltså vi måste ju ha öppet lite på balkongen. Och sen så måste vi ha öppet alla fönster för att annars fungerar inte vår ventilation. Eller den fungerar inte ens när vi gör så, men det blir ju typ så här lite bättre. Så det måste vi ha öppet, och när det är lite så här öppet så blir det lite så här drag. Alltså det är inte mycket, man känner inte ens av det liksom, men det blir ändå det. Och då kan inte dörren hålla sig stängd, så den öppnas hela tiden och då går ju katterna in där och lägger sig i kläderna. Och jag vill inte att katterna ligger i kläderna för att de blir liksom håriga och äckliga och ja. Så, alltså så här på natten, jag vaknar av att dörren öppnar, så måste jag gå upp och stänga den. Och där finns ingen nyckel någonstans. Så det gör liksom inte att låsa dörren. Den öppnar sig innan också, så jag fick gå in där. Jag fick bära ut katterna, för de tar ju sin lilla chans. De vill ju väldigt gärna ligga där. Och så får man hålla på sig hela tiden. Och jag är lite trött på att liksom bli störd på det om nätterna. Ja, jag hade väldigt gärna velat ha nyckel som sitter där i, som man bara kunde vrida åt den så att den liksom inte håller på att öppna sig. Men det har vi inte. Och sen liksom själva handtaget fungerar inte ordentligt heller. Dörren är lite sönder. Så att det går liksom inte. Alltså den så här, den håller sig liksom inte fast, utan den så här, ni vet den här grejen som ska så här gå i när man typ stänger dörren, den går liksom inte i, den är sönder. Så det är inte så konstigt att dörren öppnar sig hela jävla tiden. Men då kommer vi åter till det här mejlet som jag sa att jag skulle skicka igen. För att jag har skickat en lång lista på allting som är sönder i vår lägenhet till vår hyresvärd. Som vi önskar att de skulle reparera. Men jag får ingen respons från vår hyresvärd. Och det här är inte någonting nytt, utan det är flera gånger innan jag har skickat mail till den här personen, eller egentligen vår förvaltare, och den personen svarar aldrig på mina mail. Så det är väldigt störigt. Så nu så har jag tänkt för att jag ska skicka samma mail med de här bifogade filerna på allting som är sönder, plus en lista på vad som är sönder, varje dag i typ 2 veckor. Och om personen inte svarar på det så går vi vidare och tar det genom hyresgästföreningen och ber om hjälp på hur vi bäst ska liksom ta oss vidare med det. Så kul kan man ha det om dagarna. Åh, fan, jag har inte kokat ägg heller. Alltså varför gör jag så mot mig? Jag har ingen frukost. Jag får äta en banan. Jag ska ta och gå och posta mitt sånt här HPV-test. För jag var ju och vaccinerade mig i fredags. Och så skulle man göra, eller de sa att man skulle göra provet antingen då på kvällen eller dagen efter. Och sen skicka och posta det. Men det de inte sa var att man inte kunde göra testet om man hade mens. Och jag hade mens i fredags. Och i lördags. Så jag skrev och frågade hur jag skulle göra då.
Och då fick jag till svar att jag skulle åka ner och hämta ett nytt test. Och det sa jag ju att det tänker jag inte göra. För att det är väldigt omständigt. Men, alltså, oj, det här blir inte bra. Men jag har ju fortfarande kvar, alltså det gamla testet. Så jag tog det idag. Och tänker att jag postar det. Alltså, vad spelar det för roll vad det är för test? Känner jag mest, för det står också på förpackningen att man kan posta det inom en vecka. Och så lång tid har det ju inte ens gått. Så det borde ju liksom inte vara något fel på själva testet. Så jag bara antar att det fungerar. Alltså jag älskar den här jackan. Det här är typ det bästa köpet jag har gjort. Jag har köpt den här second hand. Och alltså den är så varm. Den är så snygg. Alltså ja, jag älskar den. Den är så jävla skön. Jag började ju på den här filten förra året. Och det här är mitt första virkningsprojekt som jag någonsin påbörjade. Och tips från coachen. Första projektet kanske inte ska vara en jättestor filt som tar flera månader att göra klart. Och jag har ju så här verkligen hoppat fram och tillbaks på den här. Jag har i perioder så här jobbat på den jätteintensivt varje dag. Virkat. Och sen så har jag också så här lagt den ifrån mig ett tag och typ inte gjort någonting på flera månader. Under den här perioden har jag ju avslutat flera andra projekt. Men mitt mål det här året är ju att bli färdig med den här. Men självklart så ska jag göra det här jättemycket svårare för mig själv än vad det behöver vara. Min tanke först var ju bara att jag skulle sätta ihop det så här. Sen så skulle jag bara göra liksom en kant runt om. Men där är massa trådar här bak som är jättejobbiga att sitta och sy in. Och det är så jävla tråkigt. Jag vill verkligen inte göra det. Så då fick jag idén att men jag syr fast en bit av en filt på baksidan så att jag bara kan täcka trådarna. Men det var inte riktigt det jag var ute efter. Så då fick jag ju den här idén som kommer göra att det här projektet tar typ ännu ett år. Det är att jag ska virka en baksida. Och jag har börjat på det nu för att jag är lite trött på att göra bara de här bitarna. Så istället för liksom den här färgskiftningen som det är på framsidan med att det liksom med att man liksom så här verkligen ser att det är en blomma med det här gula och det vita och sen bakgrunden är grön. Så de som jag gör till baksidan är endast gröna. Och så ska jag då göra en framsida och en baksida. Sen så ska jag sätta ihop dem. Och sen så ska jag virka en typ volangkant runt dem. Och den största frågan är varför gör jag det här mot mig själv? Men jag tror att det kommer att bli jättefint i slutändan. Jag vill liksom göra saker som jag tycker är fina och som jag blir nöjd med i slutet. Och jag vill liksom inte göra någonting halvdant. Så det är bättre att lägga mer tid på någonting och faktiskt bli jättenöjd i slutet. Jag får ändå frågan ganska ofta så här, hur jag har tålamod och hur jag faktiskt så här, orkar slutföra mina virkningsprojekt och hur jag liksom orkar virka. Alltså svaret är faktiskt det här att jag har många projekt pågående samtidigt. För alltså det är liksom ingen hemlighet att jag så här, jag tröttnar på saker snabbt. Jag liksom ja, jag vill inte göra samma sak om och om och om och om igen. Så när jag liksom har så här många projekt igång så kan jag liksom hoppa mellan dem. Så om det är någon dag när jag bara, alltså den här jävla filten, jag hatar den, jag vill verkligen inte jobba på det. Ja men då har jag någonting annat att göra. Så till slut blir det ju liksom klart, det är bara att ja, det tar lite längre tid men sen samtidigt det här är liksom inte det här är ingenting som går på tid. Jag har ingen tidsram. Jag behöver passa. Alltså det här är en hobby. Det här är någonting jag gör för att det ska vara
kul. Det är ingen tävling, utan jag verkar för att jag tycker det är roligt och för att det är avslappnande liksom. Och sen i perioder så tycker jag inte det är alls kul och då gör jag inte det. Så jag har typ så här 5-6 projekt igång samtidigt hela tiden som jag hoppar emellan. Det enda som jag så här ganska intensivt gör är ju temperaturfilten. Men annars så hoppar jag lite så här fram och tillbaka mellan grejerna, och det är också så jag liksom motiverar mig själv till att göra färdigt saker och faktiskt verka på projekten. Jag har ju faktiskt ett annat projekt som jag påbörjade i höstas, där jag så här började virka på en halsduk. Och den här hade faktiskt blivit färdig om det inte var så att garnet tog slut. Och sen har den liksom bara legat, och jag tycker den blir jätteful, det är inte alls vad jag tänkte mig. Så jag började ta upp den, och så har jag gjort flera garnnystan av det. Först så gjorde jag så att jag började sticka, för att jag fick för mig att jag skulle börja sticka. Så här har jag, stickat lite för att öva. Jag hatar att sticka. Alltså jag tycker det är jättetråkigt, det tar jättelång tid. Alltså jag kan absolut inte läsa ett mönster. Jag känner bara så här, jag kommer inte göra någonting av det här. Och just det här att jag känner att det är tråkigt, då kommer jag inte göra det. Så jag har helt gett upp på stickningen. Jag har övat, det ser liksom bra ut, men sen så känner jag att det här var inte min grej. Jag kanske tar upp det senare, för att jag har ju stickorna och sånt, så jag kan göra det någon gång om jag får det för mig. Om jag inte gillar mitt liv eller någonting kan jag börja sticka. Men ja, absolut ingenting för mig, så jag kommer hålla mig till virkandet, för det är det jag tycker är kul. Och man kan ju lite så här imitera själva looken av stickning. Så typ som den här som jag börjat på med det här garnet då. Jag tänkte att jag ska göra en mössa av det här. Så jag vill göra en röd mössa, en brun mössa. Och sen så tänker jag att i framtiden när jag ska beställa mer garn, så ska jag beställa mer både av den bruna och den röda. Och så vill jag göra matchande halsdukar till. Anledningen till att jag ville sticka var ju för att jag ville börja sticka kläder till mig själv. Men jag har faktiskt hittat flera mönster till virkning. Till tröjor och koftor, för det var framförallt koftor jag ville sticka. Som då är virkning istället, som jag tycker ser väldigt fina ut. Med liksom så här stygn som jag tycker ser fina ut. Så jag behöver inte en sticka, jag behöver inte tvinga mig själv till att göra det. Jag kan virka det jag ville ha istället. Så det har jag tänkt att jag ska börja på också. Men jag tänkte att jag ville göra typ videos på det jag gör, för att det här är mönster, och jag kan inte läsa mönster. Det är så här, skriftliga instruktioner fungerar inte för mig, jag förstår inte det. Det kvittar vad det är liksom. Jag behöver se det. Men jag tänkte att jag skulle göra videos på det här, där jag tillsammans med er försöker lista ut mönstret. När jag påbörjar det här så kommer jag liksom filma hela processen. Jag kommer visa väldigt detaljrikt hur jag gör. Vi kommer liksom gå igenom typ alla fel jag kanske gör, eller det jag missuppfattar med mönstret och liknande. Och så får det liksom bli en hel video från start till slut. Förhoppningsvis så kan det också hjälpa er som är som mig, som liksom behöver se hur man gör någonting för att kunna lära er det. Alltså så är jag liksom med allting. Det kvittar vad det är, så måste jag se det. Jag är liksom en sån här person, om jag ser hur det blir gjort så kan jag i princip göra vad som helst. Men om någon berättar för mig hur jag ska göra, eller om någon ger mig en skriftlig instruktion, så kan liksom min hjärna inte tyda det, utan jag måste se det visuellt och då kan jag göra det. Så förhoppningsvis så kommer de videosarna också vara hjälpsamma för andra. Men ett sånt här projekt tar ju lite tid, så det kommer ju ta lite tid innan jag har gjort det här, och jag ska spela in det, och då tar det ännu längre tid och sånt här. Så förväntar jag liksom inte det så här nu på direkten eller om en månad typ, utan det kommer ta ett tag. Men jag tänkte att jag ska göra det, för att jag önskar att det fanns liksom, att om man laddar ner ett mönster, så önskar jag att det fanns
en video på hur man gör också. Alltså jag bara så här sätter och klämmer typ mitt hår för jag vill få undan luggen eller någonting. Och sen glömmer jag bort att jag satt dem där. Och sen går jag runt. Så här. Imorgon ska det komma hit en person som ska byta vår fläktkåpa. Så jag ska städa undan här i köket så att här liksom är rent och ta bort allting från fläktkåpan som vi har nu. Så att den personen liksom kan göra sitt jobb här utan problem. För helvete. Fungerar. Starting to clean. Positioning. Sway. Position established. Alltså jag kan inte lyckas att få robotdammsugaren att connecta till internetet. Eftersom vi har haft så mycket problem så har vi ju så här fått koppla in en annan router. Och alltså det funkar ändå inte. Så vi håller på och fixa med det. Han ska ringa Telia igen och de kommer troligtvis få skicka ut någon tekniker som ska titta på det. För ingenting funkar. Så det verkar som det är någonting som liksom är sönder. Ja. Med fiberuttaget och sånt här skit. Men så skulle jag försöka connecta dammsugaren nu. För så här, man kan starta robotdammsugaren utan att connecta den till internet. Men om den är connectad till internet så kan man använda den via telefonen. Och då kan man så här, alltså ha kartor sparade så att det går snabbare för den så den inte behöver så här scanna av hela rummet. Man kan även så här ställa in vilken hastighet man vill ha på typ insuget och sånt här. Det är bara lite smidigare när man gör det via telefonen. Jag förhoppningsvis löser det sig för det är så störigt att inte ha något internet. Alltså särskilt så här för mig. För hela mitt jobb är liksom internet. Jag måste ha anslutning till internet, annars kan jag inte göra någonting. Ni vet vad det är dags för. Det är dags för dagens rad. Och idag så är det 6 grader. Eller det var 6 grader klockan 1. Så nu får jag faktiskt använda den här ljusa färgen. Jag har bara använt den en gång innan. 1 januari, annars har det ändå varit ganska milt väder. Jag skulle sätta mig och göra en liten pedikyr till mig själv, men min elfil slutade fungera. Så jag tror att den har gått sönder. Så rip till den. Så jävla tråkigt. Jag ska på en liten tur och leta efter nyheter. För jag och Sebbe ska göra en livestream där vi testar lite nyheter. Och
Det första jag ska leta efter är sån här, heter det mockiglass, mochiglass, jag vet inte hur man säger det. Som de har på Lidl, skulle ha det denna veckan. Jag ska dit och först och se om där är sån. Jag är ganska säker på att det inte är någon. Antingen så har de inte köpt in det, för det brukar vara sådär. Eller så är det redan slut. Så vi får se vad jag hittar. Och sen så tänkte jag köra ut till Väla och gå på hemmakväll och pressbyrå. För att se, det var ganska mycket glassnyheter och sånt som jag tänkte köpa. Jag har med mig en så här frysgrej. Så att det liksom håller sig kallt. Min sko. Den har gått sönder helt. Fan. Kan ni inte tipsa mig om skitbra vinterskor i jättebra kvalitet för att kosta vad som helst? Ge mig tips. Ni ska få se allting jag har köpt. Det här har jag köpt till en livestream som jag har sett att jag ska göra, där vi testar nyheter. Så jag har ju så här varit på jakt efter alla nyheter jag har sett att olika företag har kommit ut med. Så vi har en ny Twister, vi har en Pink Lemonade Magnum, Blueberry Cookie Magnum, Golden Toffee Magnum och sen de här från Lidl som jag också köpte. Jag var även inne på Maxi och där har de faktiskt fått in ganska mycket nyheter. Jag har så här hållit utkik, men jag har inte hittat någonting, men idag hittar jag mycket. Vi har onion rings, stjärnor, cheese and onion. De här är jag så taggad på att testa, för jag älskar cheese crunches, men de här är med sour cream and onion. Vi har gårdschips, sour cream and triple onion. Och så älskar jag allt med lök, så det var verkligen så här grejer för mig. Cheese doodles, super big and tasty onion fusion. Vi har Trocadero geléhallon. Den här vet jag att Sebbe är jättetaggad på att testa, för att han tycker om Trocadero. Det gör inte jag. De här var nya från ICA Basic, müsli bar med jordgubb. Och sen det sista jag köpte var också en nyhet från NYX, peanut butter protein bar. Se om den är god. Det var allting jag hittade denna omgången. Jag tänker att jag får ge mig ut typ en gång till och hitta några fler nyheter. Men jag är ändå nöjd med de grejerna som jag faktiskt hittade idag. Nu så ska vi spela lite Valorant. Jag är jättesugen på att spela. Jag skrev det innan till Sebbe idag och bara, kan vi inte spela lite Valorant ikväll? Jag är sugen på det. Så det ska vi göra. Är du inne på? Ja, vad fan är ni? Nej, då... Race kastade fucking sitter på. Sitter du och filmar videos och ragear på dig? Ja, så att folk som ser elakt är det. Är du toxic då? Nej, det är inte. Och så klipper jag bort när jag skriker på dig. Ja, för det gör du faktiskt. Så kuken. Okej, så nu ska jag skicka svaret på frågan. Jag ska läsa svaret. Alltså, det går ju av varenda jävel gång så jag går fram dit. Var har de gått? Eller ja, de har gått in där. Har de gått från mid? De har gått från mid och sen har de bara gått och dött. Vad är det där? Jag hade ju plockat undan här så fint. Men nu har någon stökat ner här igen. Men jag tänkte bara så här, ta bort exakt allting som står här runt om. Så att det är lättare att komma åt. Så är liksom allting fixat och klart. Till imorgon. Så det är alltså hela den här. Som ska bytas ut mot en ny för, alltså så här.
Där är inget filter eller någonting och sånt här. Så, ja. I don't know. Inte så bra. Och sen den här fungerar typ aldrig. Alltså så här, ni ser. Den fastnar inte någonstans, utan den bara så här åker tillbaka. Så jag brukar få ta någonting, typ en sån här plastbit, och liksom sätta där så att den blir där. Så har den varit sen vi flyttade in, men det har bara blivit värre och värre med tiden. Jag har fällat mig så många gånger, men nu ska de äntligen ta bort den här och sätta dit en ny. Så det ska bli så skönt, för att den här suger. Och så hela den här grejen är liksom alltid i vägen. För man har typ kastrullen här, så är den så långt ner så att man så här, man kan typ inte ta mat, typ spaghetti och sånt härifrån, för då slår man i den här. Så det ska bli jätteskönt att få bort den. Och sen också så här att man liksom bara kan trycka på en knapp och fläkten fungerar. Oj vad mörkt det blev. Och att man liksom inte så här behöver stå och trycka in en jävla plastbit och sånt skit. Jag skickade ju i morse en utmail om våra problem med lägenheten. Jag har inte fått ett svar idag heller. Så jag ska fortsätta skicka mina små mejl. Jag är inte jätteoptimistisk på det, för att jag tror att det är typ så här det 30:e mejlet jag skickar eller något sånt här. För att vi har skickat mejl innan på grund av andra saker som också varit problem med. Exempelvis vår väldigt jobbiga granne. Så jag vet inte om han typ har blockat mig och tycker att jag är jobbig. Så det är därför mina mejl inte svaras på. Jag är såhär svartlistad. Men ja, det får faktiskt vara allt för idag. Jag hoppas ni har tyckt om vloggen. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg. Hejdå!